Hallå där, Per Björkqvist här som är musiklärare från Göteborg. Under 25 års tid har jag arbetat med slagverk, bland annat som slagverkslärare på Hyllebäcksgymnasiets slagverkslinje och på Kulturskolan i Göteborg. Jag är också ensembleledare för Göteborg Drum Corps och Got Motion, och med dessa grupper har vi vunnit ett flertal tävlingar, bland annat Europamästerskapen för slagverksgrupper, och på många turnéer spelat på stora event som årets Polarprisgala. I mitt kall som lärare drivs jag av att få vara med om de ögonblick när jag ser att en elev är fast för livet i slagverkets fantastiska värld. Då känner jag djup tacksamhet över att få ha ett arbete som gör skillnad och kan förändra unga människors liv. Många av mina tidigare elever lever idag som musiker, och ännu fler har berättat om vilken betydelse musiken har haft för att finna stabilitet och glädje i livet. Att vara behjälplig och betyda något ger mig energi och lust att varje dag vilja nå nya mål och utvecklas som pedagog. Jag är oerhört tacksam för att jag nominerats och vunnit framtidens musikpris för enastående pedagogisk gärning. Stort tack!